The Jinx. Hallå då! The Jinx och välkomna till 90GQ! Yeah! Jag är lite hes idag. Jag är lite förkyld. Det är därför. Jag tänkte att idag ska vi försöka. Vi ska börja med en grej idag. Vi ska börja med ett nytt projekt. Men vi ska städa upp lite här också. Jag tänkte att de här springer jag runt och har i min Ender Chest hela tiden. Men det är inte alltid man behöver ha dem. Och jag tänkte att vi ska göra ett ställe där vi kan förvara de här lite snyggt här uppe också. Vi ska flytta lite lådor och lite sånt där. Vi ska lägga lite sånt här. Det kommer bli skitbra, helt enkelt. Men innan vi börjar så trycker jag på lite tumme upp om ni gillar ARK, 90GQ. Enligt visningar och sånt där så verkar ni gilla att ni gillar 90GQ. Så tryck... Det här sitter jag och pratar bara goja. Det är bara gröt ihop sig. Gillar ni avsnitten så tryck gärna tumme upp. Det hjälper. Så gör det faktiskt. Vi kör igång direkt. Vi har ganska mycket att göra då. Den här båten dock ska ligga här i. Så. Frågan som lyder. Kan vi lägga in all skit som vi har här? Så. Pickorna lägger vi här i. Så. Där. Jag vill slänga in skit där också. Där. Och där. Så. Och så gör vi så. Helt enkelt. Och sen, vad ska vi förvara de här nu då? Vi behöver göra ett par kistor. Så vill vi inte bara göra så här att vi smackar sönder de här. Tar kistorna. Då skulle vi faktiskt ha en kista i inventoriet i alla fall. En kista ska vi ha så vi kan fånga upp dem som vi har. Så. Boom. Bam. Så. Lägger dig. Så. Nu. Jag tror tusan. Frågan om vi ska göra en åt gången. Så. Då har vi fått kistorna där. Vi springer ner här nere bara. Och då är frågan. Ska vi bygga det häråt? Då har vi ingen sådan där. Men jag tror med tusan att vi ska göra så här. Så. Inte så ska vi inte göra. Nej. Och sen borde vi bara till att kunna ploppa in allting som vi har här. Snabb, enkel och koncis flyttning. Vi skulle göra så faktiskt. Så. Där. Det är så vi har en kista i kroppen helt. Och titta här, ännu mer grejer. Så. Bäm. Förra avsnittet, vad gjorde vi då? Jo, då var vi ju och... den där kan vi ta där. Och vi kan inte ha en sådan där. Där. Så jag tror faktiskt vi gör... Inte så. Vi ska in med de här ju. Min sådana. Förra avsnittet så byggde vi... Vad tusan gjorde vi då? Jo, vi byggde på utsidan ju. Vi byggde utsidan här uppe. Den här. Och jag har byggt upp en liten. Ni ser muren. Vi ska kolla på den alldeles strax. Så fick jag en kista. Det fick jag. Bra. Holy moly, vad ull det var där. Vi ska bygga en liten creeper farm idag. Vi ska börja på det. Hittat en fantastiskt bra design på den. Av vår kära Ilmango. Han hade redan byggt eller prototypat den förra året. Men den kommer bli helt fantastisk. Vi ska bygga en liten del av det idag. Jag ska förklara konceptet med den. Och när det är klart så bygger vi liksom allt klart allting. Så, jag tror vi tar en sån åt gången. Det borde gå. Så. Den, så där så gör vi likadant. Här, fråga. Ho, hallå där. Så, och så. Där har vi den. Bank, bank. Så. Vi ska lägga in skiten också. Det här kommer bli kistor som jag får fixa i ordning sen. För vi kommer ha ett mycket, mycket bättre system sen för att använda... Vad heter det?
Kisthantering. Vänta ni bara, vänta ni bara. Fick vi allting där? Bra. Det är två kister kvar där uppe sen. Så där. Så jag tar och flyttar i ordning dem. Så jag är strax tillbaka. Så där, då är vi klara här. Vad vi behöver göra nu, det är att vi behöver liksom fixa till den här väggen. Vi behöver fixa det här golvet. Det här vill jag ha i den här stentrappan. Någonting som jag inte gillar, det är det här. Det är den här. Vi har spruce wood här nere. Och det stör mig lite, för här uppe har vi inte spruce wood. Och här har vi akacia, men här har vi ek. Så frågan är om vi kommer bygga om den här ingången sen. Där glasgrejen använder vi inte riktigt. Nej, vi får se det. Sådär. De här ska vi göra en... Vi ska ha en liten 4, 5, 3 gånger 3 någonting. Så vi behöver ha lite okbord. Jag måste skaffa mer. Jag måste ut och fixa i ordning och sånt där. Vad är det där med spade? Så. Spade. Och picken. Så ja. Och den lägger vi. Så. Nej. Så. Nej. Här då. Så ja. Mycket, mycket bra. Den här glowstolen tror jag går till nedvåningen. Så vi behöver göra här. Det är att vi ska ha trä som går här. Precis som vi har där. Den här är ju synd att vi kommer behöva. Det här är gammal redstone som snurrar uppe. Tror jag. Där har vi. Det är ett hål rakt in här. Därifrån. Men det är ingenting som kommer kunna komma in här. Däremot så kommer det ingenting som kan spånas där uppe ändå. Nej. Så vi gör så ändå. Ifall. Vad tusan är det där? Ah! Det är ju minecarten. Det är här vi har elevatorn upp. Det är där vi har upp. Så där. Det jag vill ha nu, det är att här har vi en sån. Då borde vi faktiskt här. Upp så. Den här ska också vara av märket. Och titta här. Det är rätt mörkt där uppe, men jag tror det ska vara safe ändå. För det har inte spånat några mobs än där uppe än, i alla fall. Så. Vi ska ha lite trä. Jag tror vi har lite trä här. Så. Varför ska vi ha det förresten? Så. Varför ska vi ha det här när vi ändå ska slå in det här? Fast vi kan ju inte slå in det där. Vi kan... De här måste vara här. Så. Sen har vi... Nej, gjorde jag all ek nu. Tog jag all ek. Nej, vänta, vi har ju den. Fast då har vi det. Det här var ju inte alls bra. Vi behöver ha 3 stycken okisar där. Frågan är om jag slängde in några ekträ här. De har vi där. Vi kanske har här borta. Där har vi akacia. Hur ser det ut här? Nej. We have to go out and chop some wood. Åh, jag hörde dig. Du är där uppe du. Vad gör du där uppe? Så ja. Don't muck med mig va? Då ska vi se. Vi behöver ha lite okträd. Och jag tror vi ska kunna få lite okträd här borta. Åh, här har vi den här gamla saken. Och gamla svampmaskin. Har vi bara sån. Fråga om att vi ska. Vi har ingenting att äta. Men det är lugnt. Jag tror vi kan dra oss en bit bortåt här i alla fall. Så borde vi hitta lite okbord i alla fall. Uppåt här.
Här har vi en ek. Den borde vi kunna ta. Hopp, lagg. Där. Fem stycken. Nice. Här borta mer ekträ. Nu är frågan, vilket håll kommer jag från nu? Jag är helt disorienterad. Är det så det heter? Den är inte en ekträd. Not an oak tree. Här uppe har vi jätteekträdet Allan Ballan. Oh, just det. Det är ju här nere. Ah, vi bor ju där. Nej, vad fasen bor vi någonstans nu? Jag har tappat bort var vi bor. Jag tror vi kom... hallå Petsson. Jag tror vi kom därifrån, va? Annars får vi leta hem. Så, där har vi lite trä. Jag måste gå på en trärunda, känner jag. Jag tänker inte betala 3 diamanter för en stack sån här mer. Nej, aldrig mer. Never again. Det var det dyraste jag betalt för ek någonsin. 3 jäkla diamanter. Så. Crafting table. Kom vi härifrån? Det gjorde vi, va? Ja, men här borta bor vi. Oj, glider upp lite. Och där har vi den. Så. Där, då ska vi se. Den här måste ju då gå ner dit. Annars ser det inte snyggt ut. Så ska vi ha det så. Så och så. Där blir skitbra. Den här dock måste ju ändras till den här. Bomp, bomp. Så. Så där. Då är frågan, hur ska vi göra detta här nu då? För att... jag vill ju behålla den. För den är ganska klassisk. Det vi skulle kunna göra dock, det är att vi bygger den så här. Så här. Och där med ugn med. Jag tror vi skulle kunna göra så här istället. Om vi tar såna här. Och sätter dem här. Så. Så där. Frågan är. Kan vi krossa den? Det kan vi. Så gör vi så. Och då krossar den. Det kan vi. Och så gör vi så. Så där tror jag vi ska vara. För då blir den där lite annorlunda. Sen kommer vi plocka bort de här två. Så här. Och sen tar vi de här. Våra små dosor som vi har här. Och då sätter vi dem rakt in så här. Upp. Upp. Och vad har vi den? Där. Nej. Bak. Så. För fördelen då det är att de öppnas utåt. Om, ser ni det? De öppnas utåt allihopa. Och då har vi våra såna här. Och sen när vi ska åka någonstans. Vet ni vad vi skulle kunna göra? Det här tror jag kan funka. Om vi har en... Vi behöver ha en piston. Vi har en piston här ute. Jag måste äta någonting nu. Där. För jag tror vi kan göra så att... Om vi har... Vi kan inte använda den då ju. Vi kan använda den. De här. Nu har jag det. Jag har det. Nej, men nu hörni. Vi har ju för tusan pistons och sånt i redstone här. Vi behöver ha 1, 2, 3, 4 stycken. Ska vi göra ett test här nu? Om vi har en sådan där. Nej. Här uppe ska vi faktiskt ha pistonen. Så. Och sen ska vi ha sådan där. Vi ska ha en knapp. Den. Sätter vi knappen där. Så åker den ner. Perfekt. På
på den här så ska vi ha ett block. Om vi nu tar en sådan. Sätter där. Trycker på knappen. Den, så krossas den. Det innebär att den här och den här kan vi ta bort. Den här och den här kan vi ta bort. Och sen kan vi ta bort den. Vi kan ta bort den. Vi kan ta bort den. Och vi kan ta bort den. Nice! Ni ser vad jag vill komma nu, va? Så. Om vi då sätter den där, en sån där och en sån där. Sen behöver vi ha 1, 2, 3 knappar till. Där. Vi sätter knapparna precis här. Och det här är en slab. Kände jag direkt. Så. Där. Bomb. Och sen ska vi byta ut de här också. Så. Sen ska vi ha en knapp där. Boom. För då kan vi liksom trycka ner dem så. Bra. Då ska vi sätta dit de här igen. Så. Säg att vi ska ut på äventyr. Vi skulle haft en ender chest här också. Men det skit, vi har den där. Vi behöver ha pengarna, vi behöver ha redstonen. Då kör vi bara bam. Då fick vi den där. Bam. Och så fick vi dem där. Och så springer vi bort. Sen när vi kommer hem. Så kommer vi hit. Bam och bam. Så sätter vi dit dem igen. Jag tror inte vi kommer göra det. Ni vet hur jag är. Men vi har ett system i alla fall som funkar med det här. Frågan är hur... Det här kan ju faktiskt... Vi skulle kunna ha knapparna här. Nej, men jag tror tusan det här blir bra. Jag tror det blir bra sådär. Det blir skitbra. Och då vill vi ju ha en light source. Och då kan vi sätta den där. Och då tror jag inte vi har... Om vi tar F3, vad har vi? Light level 12, 11, 10, 11, 12. 0, 11, 13. Jag tror inte vi har någonstans där vi har 10, 11. Här. Där har vi light 9, 8 på blocket. Har vi 7 någonstans? Där! På den! Men frågan är om de spånas på trappor. Jag tror inte mobs gör det. Jag tror de inte gör det. Men jag ska visa här också. Så, vi ska bygga en liten prototyp här ute. Vad jag gjorde här ute, det var att, ska vi se om vi kan flyga tillbaka och ladda på den här pinnen. Nej, det gick inte. Prova en gång till. En gång till. Nej, det går fast inte. Men vad jag gjorde i alla fall, det var att hela muren här byggt in. Vi har missat lite där borta. Det skulle vi faktiskt kunna ta nu. Aj, som tusen. Jag skulle snurra runt där. Så här får du absolut icke se ut. Det är ju förbjudet. Det ska vara... Man får inte ha dirt. En sån här pelare, liksom, det växer ju ner i marken. Så det får inte vara likadant med ett träd. Till exempel, ni ser det trädet där. Det blocket där, det vita på björken. Den ska gå ända ner till marken. Det är jätteviktigt. Men vi har i alla fall en sån här. Wow. Där. Så här kommer det se ut. Den här kommer gå in till väggen. Vi kommer terraforma lite här så vi kan bygga upp något hus. Vi kommer ha en liten gång. Så den här som är här, det kommer vara själva vägen. Jag tror vi ska ha ett hål bortåt där. Genom hela. Sen ska vi bygga ett hus in i det här berget också. Så här kommer vi sätta på den här. En sån räls. Men det ska ju vara så man kan liksom hoppa ner och kolla molnen. Yeah. Jesus. Men lite sådär kommer det funka. Vi har jag själv inne. Nej,
Ja, kolla på Petsa, han var skjuten av skelettet. Han, vi måste kolla det. Han blev skjuten av skelett. Han lämnar, sen kommer tillbaka en stund senare, sen lämnar han igen. Han säger, grejer säkert i spånat där, jag vet inte. Han rage-grittade. Men, vi ska göra en, så här, vi ska bygga upp här. Så vi kan göra en liten prototyp på det jag ska bygga. Så, där kan jag få den. Där. Tackar. Så gör vi så. Där behöver vi också ha en sån. Så vi behöver klämma en sådan. Där. Sätta en där. Och två här. Boop, boop. Där också behöver en sista. Där, så. Där blir skitbra. Så. Så nu kan vi äntligen röra oss fritt här inne. Det här kommer bli skitbra. Det här kommer bli jättebra detta. Så då ska vi se. Då ska vi se. Vad var det nu vi skulle göra? Jo, jag kom på det. Jag ska visa prototypen på en grym creeper farm som vi ska börja på idag. Så vi kommer börja på en prototyp idag. Så då har vi lite här inne. Så. Jag tror vi gör så. Vi behöver ha lite såna här slabs. Och det kan vi göra med hjälp av den. Så. Så. Boom. Där. Och vi behöver ha lite block. Och då kan vi ta såna här. Som vi har här. Boop. 64 blir skitbra. Jag tror vi behöver ha en stack till. Vi behöver göra någonting med järn. Och då kan vi ta såna där. Mm-hmm. Och då ska vi se. Vi ska göra 4x4 nu. För att demonstrera lite. 1, 2, 3. Så. Där. Så behöver vi göra sån. Nej, inte såna. Hur är det man gör dem? Det är ju så. Det är 6 stycken. 7, 8. Där. Då ska vi se. Vi har dem. Vi har 4. Så vi behöver ha de här med ju. Var la vi dem? Jag tror de hängde med in i den här. Här uppe. Här nere. Här. Var har vi dem? De är inte här. Vi behöver ha lite sådana med. Annars får vi crafta dem. Så vi behöver ha 4 stick. Vi behöver ha 4... Aj! Vi behöver ha 4 trä och 4 järn. Och det har vi. Så. Vi gör så. Då har vi 4 järn. Eller trä. Vi har 4 järn. Och 4 pinnar ska vi ha med. Det kan vi... Nej. Så. Så. Där. Så. Så. Och så. Då har vi tripwire hooks. Sen så ska vi ha... vad blir det? Så. 16 stycken. Så. Då ska vi se. Om vi kan få till det här. Ganska enkel konstruktion. Vi har... inte craftat sådana heller. Så, vi ska ha en... där borde räcka. Så. Så om vi tar de här. Går en bit ut. Här. Gör demonstrationen lite roligare. Så, där. Så, som det här kommer fungera. Det är att... vi ska ha... då ska vi se vad är det vi ska ha. Jo. Här så ska vi då ha 2 emellan. Så. Så kan vi stå på den här för att. Så vi nu bygger här. Så. I och med att vi bara gör 4 stycken nu. Så kommer det här funka skitbra.
Där, vi ska ha de här. De ska sitta på baksidan här. 3, 4. Och vilket jäkla meshopp. Va? Så då tar vi oss upp här igen. Där. Så. Så det vi får göra är att vi får helt enkelt bygga ut oss så här. Så vi har en liten platå så vi kan bygga på. Boom, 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 boom. Så. På de här, bakom här, så ska det, ska vi, kan jag sätta en sån där? Tack. Då ska vi ha de här igen. Så. Dut, dut, dut. Och likadant på den här sidan. Jag ska alldeles strax visa. Jag ska förklara hur den här kommer fungera. Så. Vi ska ha tripwire hooks på de här. Boop, boop, boop. Och likadant där. Boop, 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 boop. Så. Så långt är vi med, va? Den är ganska enkel att bygga. För vi är strax klara med den här. Det man får göra är att man får stacka upp de här. Så. Där. Sen så ska vi ha pistoner som vi sätter på halvslabbarna. Anledningen till att vi sätter halvslabbar här är för att det inte ska spåna några mobs på den här. Nej, inte åt det hållet. Inte åt det hållet. Där. Boom. Shackalack. Så. På de här nu. För här på kan mobs spånas. Och det, vi vill ju bara ha creepers nu. Så då finns det sätt. Om vi sätter sådana här här. Så den här bara blir. Vi kan gå här under. Men. Och creepers kan gå här under. Men zombies kan inte gå här under. Skelett kan inte gå här under. Vilket innebär att det kommer bara spånas creepers här. Och sen när de väl spånas. Då ska vi ha den här. Nej, inte på marken där. Vi ska sätta dem på den. Vi sätter dem på den. Och så. Och så. Så grejen är när den här. Det jag vill göra nu är att jag vill sätta en sån så. När det spånas någonting på det blocket där nu. Så kommer de att tryckas ner. Låt säga att de spånas. Ni ser. Då trycks de ner. Och nästa gång spånas någon. Bam! Så trycks de direkt ner. Så det är så creeper farmer kommer funka. Och grejen är att vi vill ha creepers. Bara creepers. Varför det? Jo, det är för att vi vill kunna bygga förverkeri. Vi har ju vår nu ska vi se. Sätta den där. Sätta någon där. Den saknas någon här. Känner jag. Så jag vill sätta en där. Och jag vill sätta en. Hallå. Men där saknas den. Och vad tog den vägen då? Vad placerade vi dig? Ramlar den ner här nere kanske? Hallå Blackies. Nej. För se, det saknas en där. Ah, det sitter två där. Okej. Okay. Right. Så där, då har vi den. Och det man ska göra nu, det är att för att den här ska bli jätteeffektiv. Vi gör så. Och den ramlar ner. Givetvis ramlar den ner. Nu har vi 5 stycken. Bra. Precis vi skulle ha. Nu glömde jag vad jag skulle säga med. Jo, för att den här ska bli supereffektiv. Vi skulle kunna ta bort den här nu va? Där under. Så. Där. Då ska vi se. Där har vi. Vi sätter en där. Och sen. Där kopplas den ihop. Den kopplas den ihop. Där kopplas den ihop. Och där kopplas den ihop. Bra. Så där har vi vår enkla creeper farm. Wow.
Och den här, bygger man den, låt säga 64 åt det hållet, 4 så och 4 uppåt så, då kommer vi få så mycket gunpowder så det är helt sjukt. För det kommer bara spånas creepers på den här. Så om vi går här borta så ska vi se nu när det blir mörkt om det kommer spånas några creepers. Jag är inte säker. Men enligt logiken i Minecraft så är det så det kommer spånas. Frågan är hur långt bort vi behöver gå för att det ska spånas där. Är vi 16 block ifrån? Ja, lätt att vi är det. Frågan är om den här stör. Så. Nu ska vi se. Det kanske inte händer någonting. För jag tror att den spånas på någon andra ställen än just här. Men vi kan ju hoppas i alla fall. Kan vi bara få en enda spån så vi märker om den funkar? Vet ni vad? Vi har glömt en grej. Hinner vi fixa det? Ja, det hinner vi. Det har inte spånat något än i alla fall. Så. Sätt en torch här. Så. Boom. Vi behöver sätta såna här med. Där. Och bom, bom. Tjackalack. Där. Och hopp. Där. Så. Där. Nu. Okej. Okay. Nu så. Vi har minimerat mer spånchanser. Kom igen här borta nu då. Frågan om att vi ska kan flyga ut eller någonting. Så. Så vi flyger upp här uppe. Så då kan vi stå här och titta på det. På vår lille son här. Vi har en zombert där. Men ingenting har hänt med den där. Ingenting har hänt med den där. Men enligt alla konstens regler så ska det kunna spånas creepers. I och med längd, allting avgörs hur långt saker är. Det var en creeper där nere. Faktiskt. Så det spånas ju creepers i alla fall. Men inte i den där. Inte i den där. Klarar vi ett hopp ner härifrån? Det tror jag vi gör. Hopp. Och hopp. Nej. Inga creepers. Inga creepers. Om vi går häråt då. Så springer runt ett varv runt i den här fiskefarmen. Kom igen nu då. Bam. Är det några creepers som har ramlat ner då? Nej, men en jinx har ju tydligen ramlat ner. Så. Där ja. Wow. Nej. Den ska funka. Den funkar i min testvärld i alla fall. Vi kommer få så mycket. När vi väl har byggt klart den här. Kommer vi få så sjukt mycket gunpowder. Så det står härliga till. Så gillar ni det här avsnittet så tryck gärna en tumme upp. Glöm heller att kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!